badet. Så lite så här lite kom vatten i min näsa. Så jag lite så här hejsa. Och jag kan prata som vanligt på. Det ser ut så här. Jag hade så här. Men sen släppte jag inte, men sen blev det så här. Men jag kan visa vad jag har på mig först. Jag har på mig först en skinnjacka och det står så här. En vanlig liten skinnjacka. Alltså jag kan inte plats för... Alltså jag ska lägga upp en video när jag var där. Och då hade jag på mig en sån här men sen har jag på mig den här linnet, eller den här tröjan. Sen den är så magtröja med ett par shorts. Det är så här svarta. Sen där. Och så ni ser det. Sen har jag ett par skor. Och ni ser nu ser ni ett par skor. Så här, det är typ som skor. Men alltså jag tog bara på mig dem. Vi gjorde fötter, alltså jag vill ha på mig dem för att märken eller rosor. Jag vill inte att det ska synas så borta, men det har gått bättre nu. Nu kommer jag bara igen. Jag kommer på 28. Men det var ju bara det. Så hejdå. Jag ska bada nu. Men jag ska också visa min förpackning till den. Eller min packning till simbadet. Men det var ju bara det. Så hejdå.